Hej och välkomna tillbaka till kanalen. Idag kör vi ett kvällspass, jag och Hamko. Vi kom ut vid 6-7. Ska köra. Hur länge ska vi köra, Amodi? Ja, vi får se hur länge kvällen... Ja, blir det 10-11, halv 12 kanske? Ja, första stället leverera. En halvtimme så fick vi första fisken, så det, vi hoppas att det fortsätter. Oh, vänta! Det var det fisk! Den gör ju lysande ryckningar då. Precis i vevstoppet. Var det? Ja. Hur den ryckning och så stannar jag. Då har vi Hamodi här med kvällens första fisk. Och visa vad den tog på först, kan du göra. Den tog på en Buster Jerk original. Vad är det för färg? Jag vet inte ens vad den färgen heter, men den var cool. Ingen aning, vi kallar den för Orangina. Orangina. Orangina Bortekala. 90 fisk kanske. Se Hamodi när han tar upp första fisken. En mäktig krigare. Ja, men den var... Den är ju skaplig, den fisken. Fin. Han är 94 typ. Det är fin första fisk för kvällen. Ja, gör det. Nu ska han släppa tillbaka den. Hej då fisken! Pigg som fan var han. Han drog direkt. Jag är osäker alltså. Kom igen då. Jo, det här är bra fisk. Det här är bra fisk, mannen. Mohamed, det här kommer vi kommer tappa den snart alltså. Fel håll så. Nej, det här är det. Nej! Jo då! Ja! Ja! I fickan! Bro, jag bara gjorde så med Mohamed direkt. Jag såg att han lossnade. Såg ni? Han fick och fångade den utan draget alltså. Det här måste vara meter alltså. Då har vi andra fisken för dagen. En 108 eller 110 cm var den. Men den måste tillbaka nu, den vill i. Fortsätter dagen så här så är det lyckad. Den där! Andra fisken snabbt. Då har vi andra fisken för kvällen då. Och den tog Westin Shadteez Fire Tiger. Med en 10 gram skalle. Långsamt fiskat. Så andra fisken rätt så snabbt, så vi hoppas vi krigar på. Jag påminner er om att tävlingen som vi har med Gomexus vevar, den tar ju slut 25 juli. Så jag kommer att länka videon, den kommer att komma upp här någonstans. Klicka på den så ser ni vad ni ska göra för att vara med i tävlingen. Tack för att ni tittade. Vi fick en fisk på 110 cm och Mohamed fick en på 94. Min tog på en Westin Shadteez 26 cm. Mamma såg på en Buster Jerk original. Vi är nöjda med dagen, kvällen. Vi har varit en riktigt fin kväll. Hur länge har vi varit ute? 4 timmar? 4,5 timmar typ. Ja, så vi lyckades i alla fall få den 110. Så nu har vi 4 fiskar över metern till The Big Five. Så vi ligger på 448 cm. Så nu ska vi jaga tjurarna. Jajamän. Men tack för att ni tittade, så ses vi nästa gång. Stay tuned.